empty that my soul. You've heard it all before, honest, but I know. Left these years ago, I was young and I'm old. Still can't fill the void. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night filled with sorrow. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? Det är onsdag. En helt vanlig onsdag. Solen skiner. Första gången på skitlänge känns det som. Jag ska till La Frisa idag. Frisören alltså. Försökte bara göra lite fancy pansy. Felici, du läser? Miso, hej! Hej! Men vad är det här? Det är jättestökigt. Du får plocka upp dina leksaker, Felici. Plocka upp dina leksaker. Vad är det här? Miso, kan vi inte plocka upp dina egna leksaker? Är det igång nu? Så. Då tar vi lite lunch. Yes. Vad sjöng du för någonting? Det känns som fredag idag, men det är bara tisdag. Nej, onsdag. Jag har inte så bra koll på vad det är för dagar. Nej, det blir så när man jobbar så här. Ja, men det är väl skönt att jobba hemma? Jävligt skönt. Slippa skrapa bilen på morgonen. Det är det enda som är skönt? Nej, jag slipper ha trafiken också. Det är ganska skönt det med. Ja, okay. Nej, men det är jävligt skönt att kunna kliva upp och börja jobba 20 minuter efter man har vaknat istället för att resa i 50 år. Nej, men då? Typ på... 2 minuter? Ja, typ nästa. Lös för kör? Nej. Vi fick också på. Trams. Nä? Trams. Nej. Men maträtt är spaghetti och köttfärssås. Ja. Det är enkel och bra. Mm. Och sen... Jag vet inte om du ska göra på att göra en... Ska du göra en lasagne? Nej. Nej, jag kommer inte göra lasagne. Det var det värsta jag gjort. Hanna gjorde lasagne, crockpot, receptet på köttfärs. Det stod att köttfärsen skulle göras i 8 timmar. Mm. Sen så fick vi lov att vänta till dagen efter innan vi gjorde själva lasagnen i 4 timmar. Jag har varit ganska förbannad. Bättre att jag var lagad maten. Mm. Men så blir man... När jag berättar för folk att jag gjorde enligt receptet, då säger de att ah, men hallå, köttfärsen ska du ju bara göra... Alltså lite snabbt i en panna på sidan. Det ska ju liksom... När jag lagar lasagne... lagar lasagne... Hur många timmar tog det? 10 timmar. 10 timmar. 10 timmar. Det har varit ganska gott. Ja, det har varit gott, men inte att rekommendera. Nej. Hallå, varför sitter ni? Är ni synkade? Ja. Chloe, Kiki. Ah, Khaleesi, nej! Kolla vad hon gjorde. Mm, nej, en lätt person. Nej, sluta! Ja? Blåser. Hallå. Hej. Hur många minus var du ute?
9. 9. Det här blir snabb lunchrast. Alltså kolla, jag kan inte ens kolla, det blåser iskallt. Vi är ute på en lunchpromenad. Bara en kortis, för det är så jävla kallt. Och det blåser is, verkligen. Okej, vi hörs inne. Förutom att åka till frissan idag så ska vi också handla. Vår favoritsyssla. Eller inte, vi blir så himla osams varje gång. Annars då? Nej, ni får väl hänka. Då kör vi till frissan. Mot frissan. Drinking my breakfast. Jag ska... Eller ja. Vi ska ta och packa lite grann. Just när det är 17 minus ut där. Ingen lust att gå ut direkt. Det är soligt och fint väder, men det är så jävla kallt. Det går liksom inte. Okej. Men... dags för att packa för vår färd till Örebro imorgon. Häng med! Den andra kameran dog, så vi tar väl den här en stund då. Någonting jag skulle säga. Ja, just det. Idag har jag skickat in överklagan till Nordiska panelen om Issis höftresultat. Fingers crossed, bara typ 6 månader kvar innan vi får veta resultatet. Nej, men vi får se. Det kanske blir ett CC. Jag bryr mig inte egentligen, men jag bara kände att... jag bara kände att om det skulle bli ett bättre resultat, då tar jag det. Då är jag liksom nöjd och så kan jag knäppa typ SKK på näsan. Det är enbart därför jag gör det här. För att när jag har haft liksom kontakt med dem nu, då har de hållit på sagt en massa alltså konstiga saker i telefon. Och den ena säger det, typ att det är sår, andra säger att det är si och... det är fel hit och det är fel dit och det är bra eller det är skitbra eller det är... ja. Ni hör ju, det har varit en jävla cirkus. Så därför väljer jag att skicka in bara för att, visst det kostar pengar, men alltså, kan jag få en chans till att, en liten mikrochans till att det skulle bli bättre, ja men då får jag ju tillbaka pengar. Så det är ju positivt. Nu fortsätter vi att städa lite. Lyssna på bok. Vi lyssnar på ljudbok och städar. Jag lyssnar på en bok som heter just nu en självbiografi till mina torskar med Hanna Wierstedt. Ni vet, hon som var med på Big Brother. Den har faktiskt varit väldigt bra. Tips om ni lyssnar på ljudböcker. Ja. Då kör vi. Då städar vi lite till.